Hej allihopa, idag är det så att jag ska åka och tatuera mig. Och därför så tänkte jag att då får ni följa med. Ni fick följa med när jag piercade mig och den videon har varit både uppskattad och inte uppskattad. Men känner du att du inte vill se det här, titta inte på det. Det blir mycket roligare för oss andra då. Men i alla fall, jag ska i alla fall åka dit typ nu. Och jag är lite nervös, lite spänd. Jag vet inte hur det kommer se ut, jag vet inte hur det kommer bli, jag vet inte hur det kommer kännas. Ja, vi får hoppas på det. Vi är på väg! Och min mamma kommer kissa på sig! Hon är väldigt, väldigt nervös! Ja, det är jag också. Mamma ska dagmaska på armen. Sju dagmaskar. Gud. Ma! Vi är snart där! Jag vill inte ha allt. Vad tycker du? Är du spänd? Hur går det, mamma? Nej, det är helt okej. Armen känns som att den är tre gånger så stor. Smaller than a nation. Am I bigger than a bird? 'Cause I'm waiting. Mamma, känns din arm också tre gånger så stor? I'm falling right to pieces and I'm running out of tears. I won't make it 40 years. No. No, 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 no. Känns det, mamma? Det känns okej. Är du säker? Det blir bra. Jag hoppas det.